Morgon internet. Idag ska en sak idag handla om pengar. Jättemycket pengar. För att det valsar runt rubriker idag om att Evan Spiegel, som är VD för Snap, företaget som är mest kända för appen Snapchat och som han var med och grundade en gång i tiden. Och han är fortfarande huvudägare där. Han har fått lön och presenteras som lön. Och den är på 5,2 miljarder svenska kronor eller 637,8 miljoner dollar. 5,2 miljarder kronor. Det är ju jättemycket. Det är så mycket så att det här listas som den tredje största ersättningen som någon VD någonsin har fått för ett år. 637,8 miljoner dollar. Men det blir lite knasigt om vi betraktar det här som lön. För att alltså hans riktiga lön, den var tidigare 500 000 dollar om året. Och det är också jättemycket pengar naturligtvis. Men när man satte bolaget på börsen i mars 2017 så sänktes hans lön till 1 dollar om året. Så att det som vi betraktar som hans lönedel av ersättningen, alltså lön för arbete, den är 1 dollar om året. Så det är det lilla här. Han har också fått 1 miljon dollar under 2017 i det man bara betraktar som perks. Alltså det kan vara olika former av kompensation. Ni vet, städhjälp, matkassar, sjukvårdsförsäkringar, den sortens saker. Där ligger också en stor post på 561 miljoner dollar för personal security services. Ovanligt stort för att vara en amerikansk VD av den här kalibern. Få en annan att det kanske är någon förstärkt hotbild mot honom. Jag vet inte. Bör vi inte spekulera i. Men i alla fall, där ligger 1,5 miljon dollar i vad ska man säga, olika former av kompensation. Och sen resten, hela vägen upp då till 638 miljoner dollar, det är aktier. När bolaget sattes på börsen så fanns det ett avtal som gav honom 37 miljoner aktier. Och 37 miljoner aktier i Snap vid den tidpunkten är då värt 636 miljoner dollar. Så då får vi ihop det här till 637,8 miljoner dollar. Är ni med? De här 37 miljonerna aktier som han fick, de motsvarar 3% av det totala antalet aktier i bolaget. Och Evan Spiegel har redan 48,4% av aktierna. Så det man klurar lite grann på här, det finns motstridiga uppgifter på hur de här aktierna kommer att trilla ut. Men får han 3% ytterligare av aktieinnehavet så kommer han ju över 50%. Och det är en rätt spännande situation för ett amerikanskt börsbolag. Vi behöver inte fördjupa oss i det, men poängen är i alla fall att den absoluta merparten av den här ersättningen han har fått är alltså då aktier i det egna bolaget. Det här får också skattekonsekvenser så att han har under 2017, relativt nyligen här nu, sent 2017, så sålde han aktier för 50 miljoner dollar. Och som det ser ut så gjorde han det i stort sett för att kunna betala de skatter som uppstår på grund av hans enorma aktieinnehav. Han är ju värd i storleksordningen 4,5 miljard dollar. Så att liksom i det sammanhanget så blir det ju lite annorlunda. Alltså relativt hans innehav i Snap redan och sådär så blir ju kompensationen inte så gigantisk som den ser ut. Men visst ser det illa ut. I synnerhet så ser det illa ut för att det här bygger ju på, alltså man ser ju problemet här med frusna ögonblick. Det fanns ju en förhoppning om Snap innan bolaget gick på börsen. Utifrån det satte man upp hans kompensation. Sen har ju inte Snap gått speciellt bra. Under 2017 så gjorde man en förlust på nästan 3,5 miljard dollar. Nu har man förvisso börjat se siffror som pekar lite grann på rätt håll här när det gäller earnings, vilket gjorde att aktien steg för några veckor sedan. Men det är en volatilitet runt det här. Och då är det lätt att peka och slå ner på det. Som nu till exempel när Kylie Jenner gick ut, hon är en influencer med 24 miljoner följare. När hon gick ut och sa att hon gillar inte nya Snapchat och hon hängde inte där längre. Och så dök aktien med någonstans mellan 7-8%. Ser det ut som i rubrikerna. Men i själva verket så säger de som tittar djupare på det här då att det berodde på att en analytiker på Citigroup, de som mest kända för Citibank, den analytiska delen där Citi, han sa att det var säljläge på Snap och då störtdök aktien. Och det där är inte unikt för Snap på något vis. Vi ser ju vad som händer med kryptovalutornas volatilitet där de nu, vi kan säga Bitcoin har varit under 10 000 dollar.
Men det gäller ju också traditionella bolag. Jag tittade på H&M till exempel, som ni säkert har läst om i traditionella medier också, att de före jul så var aktien värd 200 kronor. Nu efter jul, alltså nu, är den nere i 140 kronor och flera analytiker pratar om ett riktvärde för den aktien på 125. Så den har i princip halverats, eller nästan halverats kan vi säga, på vad blir det, 3 månader. Så volatilitet är någonting som kännetecknar all den här handeln. Jag skulle kunna prata jättelänge om detta, för det är otroligt intressant att försöka analysera vad som ligger bakom siffror och rubriker i ekonomipressen när vi pekar på de här stora företagen. Men mest av allt så skulle jag nog bara vilja uppmana alla er där ute att också göra det här. Att inte bara gå på rubriken, utan att lägga lite tid och gräva bakom. För det är en väldigt lärande process. Och oavsett hur vi vänder och vrider på det, en potentiell årsersättning på 5,2 miljarder svenska kronor, det är ju skitmycket. Alltså i synnerhet i ett bolag som inte går speciellt bra. Nåja, anyway, det här var En sak idag nummer 154. Den producerades av mig, Joakim Jardenberg, med benäget bistånd av Bredband 2, internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar, till exempel undertecknad, och som hjälper till att sprida det här budskapet eftersom de också tror att internet är en bra sak. Det textas och översätts så att det kommer upp med både svensk och engelsk text av Contentor, som är ett bolag som jobbar med texter, just alltså redaktionella texter för internet. De jobbar med översättningar och modern marknadsföring. Så tack så jättemycket Bredband 2 och Contentor för att ni gör det här möjligt. Och tack till alla er som hänger på. Det här har varit ännu en spännande vecka med En sak idag. Nu håller vi helg och så ses vi på måndag igen med nya spännande tankar från vår techvärld. Hej på er!